kluven inför CEPOLs vara eller icke vara. Å ena sidan kräver den situation som medlemsstaterna befinner sig i ett ökat polissamarbete. Å andra sidan inser jag att den stora orsaken till detta behov är just de öppna gränserna som EU tvingat fram. Detta är ett typexempel på hur hjärnorna bakom EU-projektet först skapar ett problem för att sedan presentera en lösning som av regel även har effekten att EU får ökad makt. I den situation vi befinner oss i idag med en Schengenförordning som gör att människor kan resa helt fritt så ser vi en ökning av narkotika, människosmuggling, trafficking. Hur ska CEPOL kunna utbilda våra poliser när politiker inte ens kan få bukt med problemen vi ser idag och framförallt inte ens vill erkänna orsaken bakom dem? För att underlätta för våra poliser så borde det ju vara rimligt att låta medlemsstaterna få möjlighet att upprätthålla sina gränsskydd. Tack.